Vi fortsätter med potenser. Men nu ska vi inte ta heltals exponenter utan vi ska ta rationella exponenter. Och då är det så att 4 upphöjt till 3, det var ju en potens. Där vi hade basen 4, exponenten 3. Här har vi en heltalsexponent, det vill säga trean som står där uppe, den är ett heltal. Men det är inte säkert att det är så. Det kan vara på andra sätt. Till exempel här, där det är 1 delat till 2 eller en halv. Det är en rationell exponent, det vill säga ett bråk. Så det kan vara bråk här uppe också. Så det ska vi hålla på med nu, den här genomgången. Två stycken påhittade exempel först. 4 upphöjt till en halv. Det här kan man ju slå på räknare. Men vi ska inte göra det nu. Därför att det här kan vi räkna ut ändå. För det är så att när det är upphöjt till en halv, det är samma sak som roten ur. Så det där är roten ur 4. Ibland står det en liten tvåa här uppe. Det är ju kvadratroten heter det också. Så det betyder att upphöjt till en halv, det är samma som roten ur. Så roten ur 4, ja det fixar vi. Det är 2. Varför är det så? Jo, därför att 2 gånger 2 blir 4. Vi tar 8 upphöjt till en tredjedel. Och en tredjedel finns det också en speciell grej. Det är tredje roten ur kallas det. Både roten ur och tredje roten ur har ni på räknare. Om man vill använda den vägen. Men nu ska vi ta det i huvudet. Och vad betyder det här då, tredje roten ur? Jo, det betyder att något tal gånger sig själv 3 gånger ska bli 8. Så någonting gånger någonting gånger någonting. Kallar det för x. Det ska bli 8. Här kan vi testa oss fram. 1 gånger 1 gånger 1. Nej, det blir inte 8. 2 gånger 2 gånger 2. 2 gånger 2 är 4. Gånger 2 är 8. Ja, det är 8. Så då kommer det här att bli 2. Så då har vi tagit det med huvudräkning. Utan att testa med mina räknare. Det kan man också göra om man vill. Bara för att vidimera om inte annat. Två stycken från boken. 42,15. Vi ska beräkna utan att använda räknare. 5 gånger 64 upphöjt till en tredjedel. Nu har vi börjat hålla på med det här. En tredjedel. Ja, vi skriver om en tredjedel. 5 gånger. Och det där var ju tredje roten. Och det betyder att någonting gånger någonting gånger någonting ska bli 64. Här kan vi testa oss fram. 2 gånger 2 gånger 2 behövde vi inte testa. Det var ju 8. Om vi tar 3 gånger 3 gånger 3 då. 3 gånger 3 är 9. Gånger 3 det är 27. Nej, det stämmer inte. Vi testar 4. 4 gånger 4 gånger 4. 4 gånger 4 är 16. Gånger 4. Ja, det börjar bli lite svårt huvudräkning. Men det kommer bli 64. Så det här är alltså 4. Så vi skriver om det här igen. Det här är 5 gånger 4. Och det får vi till 20. Så då har vi räknat utan att använda räknare. 42,16. Då ska vi ha hjälp av räknare och så avrunda till 2 decimaler. Så nu ska vi bara... Nej, nu ska vi skriva lika med. Nu ska vi skriva ungefär lika med. Eftersom vi skulle... avrunda. Och nu är det lite olika hur man kan använda räknare. För det mesta blir det den där. Att ni skriver 0,16. Det kan vara en sån knapp eller en sån knapp. Det beror på vad man har. Jag tror att iPhone ser ut så där. Grafritare ser ut så där. Men hur som helst, 0,16 upphöjt betyder det här båda. Sen behöver man slå parentes. 2 och så delat knappen. 3 och parentes. Sen slår man lika med. Så vi slår det här får vi se var vi hamnar. 0,6 upphöjt i 2 delat i 3. Jag slår på min räknare. Och kommer få 0,2.
71 ungefär.